Vi befinner oss nu i en annan av förvaltningsfastigheter på Hornsgatan 65. Och det här är en gammal Lufrosén. Och den ser av Sankt Eriks hiss. AB. Väldigt fin is. Synd att den börjar se dem. Med slidors. Och ut femman. This is an old Lufrosén av Utomodern by Sankt Eriks hiss in Hornsgatan 65, one of Fahlins house. Fahlin 5. Ingenting i byggnad. En original hiss. Jag tror att det här byggde 1911 eller 1912. Väldigt enkel generationsskift. Det här trapphuset behövs renoveras. Okej, nu är de på väg att parkera på bottenvåningen tror jag. Hornsgatan 65. Det här är innergården. Nu ska man komma ut till balkongen på baksidan. Väldigt fint. Det är vägen ut till bakgården. Bottenvåning. Ja, hissen har parkerat på bottenvåningen.